Ja, det var en match fylld av passningsmisstag från Gais sida. Det är väl det bestående intrycket att vi gör så många tekniska fel när vi får tag i bollen. Man får nog leva med, tillsammans med många andra lag när man kommer hit, att bollinnehavet är kanske Elfsborg det står för. Men tittar vi på första halvlek så är jag missnöjd med att vi inte leder den faktiskt, för att vi har 4 100% chanser. Och skillnaden där, förutom att de har bollen, är väl att framför mål så slinker deras bollar in, men ja, vi lyckas inte göra mål på de chanserna. Så det kunde faktiskt varit att vi hade haft ledningen i första halvlek. I andra halvlek är präglad ungefär på samma sätt. Vi får bromsa ner deras spel. Ett tag ser de lite impotenta ut, men det är också så att vi orkar ju inte själva då behålla någon fason på vårt spel. Men de få gångerna när vi slår 1-2 passningar så öppnar det upp sig, och vi är väl lite grann nosa på några lägen då också. Men det är rätt så stor skillnad på lagen, självklart. Så vi fick väl det vi kom för. En ordentlig genomkörare och en liten knäpp på näsan att vi behöver jobba vidare såklart. Vad vill du särskilt lyfta fram som var bra under den här matchen? Ja, vi börjar andra änden. Jag är besviken på framförallt de erfarna spelarna. De som vi har i centrallinjen. Tommy, Björn, Rickard, Ruben. Både alla gjort mycket bättre insatser och gjort mer för laget. När det börjar svänga till lite grann så räknar med att de erfarna spelarna ska ta tag i det på ett bättre sätt. Sandip var inte jättelyckad på sin kant heller, men det är lite svårare kanske att påverka spelet utifrån en kantposition. Men nej, de erfarna spelarna borde gjort det mycket, mycket bättre. Sen de är lite oerfarna, de är average. De kan bättre, men de har ändå en fredighet ändå lite grann över sitt spel. Men ja, lite grann där är vi. Vad tyckte du var bra då, om vi lyfter den? Alltså det är ju starkt att vi kan skapa så pass farliga chanser som vi gör då, framförallt i första halvlek när vi trots en rätt så virrig defensiv lyckas skapa, som jag ser, 4 100% chanser. Och det är en mycket märklig känsla att även om Elfsborg har bollen i första halvlek också, att vi inte har gjort mål i den. Och vi borde faktiskt gjort fler mål än vad de gjorde. Så det var lite konstigt. Men positivt såklart att vi kommer dit i chanserna. Negativt att vi inte gör några mål. Ungefär så, det var väl det. Nu väntar ju ÖIS på lördag. Vad känner du för den matchen? Vad tänker du? Nej, inte så mycket. Vi tänker väl att vi tar störst hänsyn till belastningen här nu. Och nu var det en tuff match för många. Och vi får se över lite grann hur de känner sig imorgon. Och så ska vi träna på fredag med innan vi tar ut ett lag på lördag. Så att, nej, ännu ett led i våra förberedelser. Det är väl ungefär så vi ser på den matchen. Och hoppas att det kommer att handla om fotboll. Så kan det bli en fotbollsfest på lördag.